Vi befinner oss utanför Nyköping och vi odlar grovfoder för elithästar på ungefär 800 hektar i området i hela östra Sörmland och från Katrineholm ner mot Nyköping. Det här att odla gräs är inte alldeles så enkelt som man tror. Våra kunder är ju uteslutande elittravet i Sverige. Det är ungefär 2200 travhästar i kundstocken. De tävlar på V75, årgångslopp med mera, så de kräver att fodret är av toppkvalitet hela tiden, allt de stoppar in i hästen. Vår största kund heter Johan Untersteiner. Han har ett stort travstall som heter Drömgården utanför Halmstad. Och honom och hans pappa Peter Untersteiner har vi samarbetat med under väldigt många år. Vi driver Sveriges största travstall med till antal hästar. Vi har nästan 200 travhästar och i största del bara tävlingshästar som vi jobbar dagligen med här. Foder är ju såklart A och O i vår verksamhet. Vi har ju tävlingsindivider, det är ju som idrottsmän, så att det är otroligt viktigt vad hästarna får i sig, vad de äter, så att det blir rätt mål till varje häst. För att få högsta kvalitet på grovfodret så gäller det att skörda när det är optimala förhållanden och även ha stenkoll på hela processen genom skördarbetet. Egentligen från att du sår vallen till skörd och även inlagring. Och sen tar vi fullt ansvar för leveranser. Vi garanterar alltid att kunden har foder vid sitt stall. Vi har ett väldigt kort tidsfönster som vi har optimala förutsättningar att producera det här fodret. Den näringsnivån är absolut rätt. Så vi har oerhört långa dagar. Vi kör långt in på nätterna. När vi nu bestämmer oss för att skörda baserat då på kundorder, önskemål från kunderna, prognoserna som vi har ligger ute i vallarna, ungefär 200 provpunkter, så sätter vi igång skördekedjan. Den består av fyra, kan man säga, delar. Dels är det beredningskedjan då, där har vi slåttekross, vi har spridare som vänder ut gräset för att det ska börja torka. Efter några timmar så vänds det ut igen och sen ytterligare efter kanske 20 timmar så börjar vi stränga ihop det. Pressa, lägger på plast, gott om plast för att vi ska ha lång hållbarhet på det helt enkelt. Det ska hålla denna sommar och det ska hålla nästa sommar. Vi har gått över mer och mer och säljer en funktion till våra kunder, ett helt koncept. Konceptet innebär att hästarna ska må alldeles utmärkt för att kunna träna och tävla på hög nivå hela tiden. Vi har ju motsvarande på vår egen sida att vi köper en funktion precis som vi levererar till våra kunder. Och det ingår ju då naturligtvis förnödenheter, det är handelsgödsel, det är plast, det är då fröt som vi stoppar i backen för att få den här fina timotejen. Men sen har vi också maskiner och det är ju inte minst eftermarknaden på produkten som är oerhört viktigt, att det finns service, att det finns reservdelar. Lantmännen har ju den styrkan, för det första finns de över hela landet. Sen har de, om man tittar på deras maskinsida, så har de då maskiner som de kan leverera till oss, reservmaskiner. Och det är de ensamma om och därför har vi etablerat stort samarbete med Lantmännen Maskin.